Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog Elektra Lindblad Stena Recycling Byggakustik Skoghalls Folkets Hus Hockeytown Och Autohallen Husbilar. Ja, då känner jag oss hjärtligt välkomna till Glimt och då har vi fått en eller Nu har vi fått en gäst här. Han general manager i Färjestad BK. Peter Jakobsson, välkommen! Stort tack, till att Gen här! General manager, då har man sista ordet. Då har man sista ordet, så, att, mm, så får det väl vara. Du har varit i USA lite grann och tittat på National Hockey League. Va? Ja, var en sväng borta i Buffalo och hälsade på. Lite folk där borta pratar med Rasmus Asplund och Macan Johansson som vi känner väl till sen tiden här. Då. Och, äh, de gör det bra i Buffalo. Buffalo vann två matcher när jag var där och tittade. Sen var vi i Chicago på lite sportchefsmöte med de andra sportcheferna och general manager i, i ligan. Då. Så att, äh, det var ganska bra dagar där med konferenser hela dagarna och en AHL-match, Chicago Wolves, och en NHL-match där också med Chicago Blackhawks. Så mycket äh, mycket hockey de här dagarna. Kommer det ut något bra efter detta då, tycker du? Ja, men absolut. Dels är det ju bra diskussioner när alla är på plats och, och träffas och så. Sen är det ju nyttigt att träffa grabbarna i deras miljö där borta också. Så att någon liten grund kanske man lägger till, till framtiden, det hoppas jag. Mm. Det är ju lite, vi ska gå igenom året lite grann, men jag vill, jag vill backa tillbaka här nu till, till slutspelet till här som var i våras. Här när ni, de sista veckorna före slutspelet så spelar ni en väldigt, väldigt bra ishockey. hittade vägar och vinner och spelar, ja, ni spelar nästan de bästa hockey på hela säsongen och så får ni inte till riktigt på slutet. Eh, nej, men jag kan väl vara... Den bästa chansen på flera år, som det kändes, så kunde vinna? Ja, absolut. Vi hade ett bra lag förra året också. Det, det hade vi, men eh, det brukar... Det väl lite som i NHL, det tar tid innan man kanske lär sig jag tycker vi lärde oss ganska mycket från första året med, med uttåget mot Skellefteå, när vi kanske fokuserar lite på fel saker. Och jag också, med, med lite crosscheckingar och hit och dit. Och det kanske lite hängde med förra året också. Fick något mål emot oss, något offside-mål och lite sånt. Så att det är otroligt viktigt att vi bara pumpar på och ser nästa byte. Det låter jättetråkigt, jätte, jätte men eh, jag tror att det är jätteviktigt att man inte Hakar upp sig på, på, på saker och ting. Yttre omständigheter eller beslut eller motståndare. Utan det måste vara konsekvent hela tiden. På sitt eget spel för att man ska gå hela vägen faktiskt. Så att det, det tror jag vi lär oss och har lärt oss av de här två slutspelarna väldigt mycket. Mm, det är bättre att sluta sig inåt istället? Och... Ja, men självklart. Det är det. Så att, och det kände vi väl när vi kom över den där tröskeln och fick eh, ja, spela med kniven på strupen två matcher mot Djurgården. Då vi vinner på bortaplan och vi vinner på ja, hemmaplan där också först. Och sen, tyvärr kan vi inte knyta till den sista, så det, det gör ju såklart ont. Men eh, nya, nya tag och pussla ihop ett nytt bygge som ska vara med Förhoppningsvis väldigt länge den här säsongen också. Mm. Då det börjar mycket tidigare också med det bygget som vi har på isen idag. Men det tog ett tag i när du fick de här pusselbitarna, de här två, två backarna Mosik och Blum. Absolut, såklart. Det fick du vänta på, det fick du vara med, verkligen. Ja, det, det där fick man ju vänta tålmodigt såklart. Och vi eh, Letade och vände och vred på, på stenar högt och lågt. och det är klart att Wikstrand kom ju ganska sent och Virtanen kom väl, jag tror det var hans sista dag. Dagen innan pratade jag med honom och då var det ingenting på gång. Och det dök upp ja, i elfte timmen som man brukar säga. Så att det, det var väl ja, tråkigt när det väl hände men så ser det ut i dagens hockey. Så att, jag tror vi får vara beredda på att kanske det tar längre tid innan trupperna är satta. Jag tror inte att vi har en trupp på, på, på pappret Den, 10 maj utan det kanske är den 12 juli eller 13 augusti som, som det är en full trupp. Då. Så jag tror att det kommer vara så på, på övriga håll också. Mm. Gick vi in i säsongen här och Ja, ni hade haft en bra offensiv förra året och det var väl kanske lite mer fokus på, trots att ni har ett lite framtungt lag, så var det fokus på att få ihop defensiven ännu bättre i år då, när ni gick in i säsongen? Så. Såklart, och fem nya backar. Det tar ju en stund för, för dem. Albert kommer upp ifrån juniorlag och gjort det fantastiskt bra. Vi har då Blam och Mozik som kommer ifrån en helt annan hockey. Aldrig IK... behöver vara jagade. Aldrig behöver vara jagade kanske, eller i alla fall mer sällan mm. i KHL än vad man är i SHL eh, som back. Så att jag tror att det var, en, eller vet att det var en jättestor omställning för dem i början. Eh, Ekestål kommer från finska ligan som också är en annan sorts hockey. Så att det, det tog en stund innan vi fick ihop det. Jag tycker att sista månaden har det sett betydligt bättre ut. Vi har ju stadigt gått neråt i antalet insläppta mål och vi ser chanser också så att jag tycker att det sakta men säkert tar sig åt rätt håll där också. Mm. Det kändes som ni gick in i den här säsongen då. även fast det såg lite tufft ut i början kanske, försvarsspel, så är det känslan som ni har ett lag som kan vara med och, och slåss hela vägen. Ni är inne på rätt spår? Ja, men det, det tycker jag, efter ja, drygt eller nästan halva serien så är vi med där uppe och tampas med, med de andra lagen har hugg på, på och kanske till och med leda. Och då tycker vi väl att vi har varit lite upp och ner i, i vår prestation. Sen har vi haft ett fantastiskt powerplay som har levererat och jag tror vi är trea i boxplayligan. Men det finns ändå kanske steg att ta i vad heter det, fem mot fem-spelet och ja, målvaktsspelet också. Så att det finns några pusselbitar som vi kan vrida och skruva lite på. Så att, ja, vi tycker att vi har ett lag som, som ska vara med väldigt länge och det bevisar väl nu Sista veckan när vi spelar, vi vinner Malmö borta som ett ganska tungt lag att möta. Vi vinner Luleå borta och vi vinner Frölunda-Skellefteå hemma. Så att, då hade folk börjat prata om att ni har problem med borta-spelet. Ja precis, så att, då fick vi bevisa att vi inte hade det. Men vi hade ju förlorat en del på borta-plan, men vi hade ju faktiskt några förluster och någon straffförluster och lite sådana saker också. Så att, men det är ju viktigt att ha ett bra bortaspel också när man ska kliva in i ett långt, förhoppningsvis långt slutspel. Mm. Det är ju ditt tre år som sportchef det här och eh, man ser ju på många lag när man har inte, för nu, nu känns det som att Blom och musik är, är på rätt nivå för, för att hålla detta. Men när man missar sådana nyförvärv, det kan gå fort neråt där och man börjar och, och måste man skruva här och där och så är det igång samma Så att det är känsligt. Absolut, det är ju av yttersta vikt att hitta rätt pusselbitar, det, det är det ju verkligen. Och allra helst de här ja, tunga värvningarna och det är väl klart att eh, jag tycker det är ohyggligt tråkigt att sitta här idag och ja, komma överens med Ville läsken att han inte ska vara kvar. Det är ju ett stort misslyckande för, för oss och för honom såklart så att det, det är inget annat än jättetråkigt. Är någonting som rätt tidigt gick in på dig, det här kan bli någonting som vi måste ta hand om? Ja, men det, det, det ska jag väl säga för att vi såg ganska tidigt att den här farten som vi upplevde ville, hade förra året med sin entusiasm och han ville ha pucken och han var engagerad och han drev och ville vara med i händelsernas centrum. Det upplevde vi kanske aldrig här i, i från start så att vi hade mycket diskussioner och försökte få honom på, på, på rätt spår men det, ja, kanske inte fick den Tiden som man är van med. Vi hade ett första powerplay som fungerade utmärkt så att eh, konkurrera med ganska duktiga hockeyspelare också där framme för Ville Leskinen ska spela, ja, om inte i första femma som sämst i en andra kedja då. Så att han eh, behöver tid att göra mål i powerplay och sådana saker. Det fanns väl inte den platsen helt enkelt. Mm. Sammanfattar de här eh, första 25, eller vad det är, ja, halv, halva serien drygt där, va, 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 hur ser du på det? Ja, men jag tyckte att vi... Lite upp och ner, och då pratar vi kanske mest prestationen. Eh, ligger vi tvåa i serien, en poäng bakom Luleå som, som leder, så är det klart att det, det är ju väl godkänt. Eh, och då tycker vi att vi har förlorat Oskarshamn borta, vi förlorar första matchen mot Örebro hemma. Vi tycker någon, någon prestation till kanske vi skulle ha gjort lite bättre. Och det är klart, då hade vi ledat serien med sju poäng. Men, eh, Beröm godkänt, eh, tack vare ett bra powerplay och ett bra boxplay. Vissa saker i spelet eh, kan vi komma upp i och det, det jobbar vi med dagligen. Så att det är, är målsättningen att det ska sitta eh, ja, ju längre tiden går. Mm. Det känns som att ni har hittat någonting, för ni, ni vinner ju. Ni har sätt att vinna i slutet av matcher och så det här har varit kanske både förra året och nu, det är, det är som har kommit in i gänget. Ja, men jag tycker att vi har fått ihop ett bra gäng. Jag menar, sen är det människor som utvecklas och blommar upp. Och, eh, vi testade Gustav Rydahl som center för två månader, månader sedan. Vips så spelar han i landslaget och är center där också. Så att ibland blir det häftigt när man gör vissa tester med vissa spelare. Och, eh, Gustav är ett lysande exempel på hur, hur utvecklingen kan gå. Jag tänker på Lillis också då. Uh, han har varit duktig ett par år här i Färjestad men nu pratar vi yppersta klass mm. i SHL. Så att det är ju jäkligt häftigt. Och det, det måste vara så för att uh, ett hockeylag ska lyckas och vara framgångsrika. Det är några som måste prestera och sitt max och kanske lite till och gärna så många som möjligt. Mm. Målvaktssidan känns, ja, lite grann för mig. Arvid uh, Holm har fått gå in och flera matcher dålig procent på Marcus Svensson här. Utav erfarenhet så vet man ju det att Moraten måste vara där uppe om det är, när det börjar gå in på det sista. Absolut. Är det någonting du funderar över? Eller? Nej men det är klart att eh, Mackan är ju inte alls nöjd med sin höst. Det, det är han ju inte utan han hade väl gärna sett att han hade kommit upp lite till men eh, det är inte bara han, det är ju hel helheten med de här Fem nya backarna och mycket nytt i försvarsspelet och sådana bitar. Så att jag tycker att det är en helhet. Så att det, vi ska inte lasta han eller dem för mycket för det. Men nu tycker jag att eh, Malmö borta kliver han upp och gör en jättebra match. Arvid har kommit in och kanske stått några matcher till än vad han tänkte från början. Och jag tror att det är ganska, kanske positivt det också. Om vi ska vara med länge. För att jag tror man behöver två stycken som kan spela för att man ska stå där som vinnare till slut. Mm. Backsidan, nu börjar de komma tillbaka de flesta här. och eh, Måsik Blum, de, de har kommit upp på en nivå så, som är helt okej. Okay. Eh, Sebastian Eriksson uppåt, det, det känns som att det är lite eh, Albert Johansson måste vi nämna här. Som har ja. det, det, det ser intressant ut, baksidan ser bättre ut nu. Ja, men jag tycker det och eh, Måsik då kanske hade förhoppningar själv om att göra lite mer poäng. Men, eh, som vi ser här nu så är det en, res, en general där bak, han flyttar på folk och han täcker skott och han gör ett gediget backarbete. Så att, eh, det har gått lite så här. Jag tycker det faktiskt, med eh, ganska brant uppför här på slutet. Så att jag, och en härlig kille, både han och Blam har kommit in på ett ohyggligt bra sätt. Så att, eh, jag tycker att det ser spännande ut. Eh, Ekestål är fortfarande ung, Albert är jätteung. Så att, eh, Ja, det känns bra. Vi har Ivarsson Vestin som spelar lite defensiva situationer och ja, jobbar för laget och spelar för laget. Och jag tänker Vestin täckte skott när det stod 10-0 därför att Arvid skulle få hålla nollan. Så det är, det är sådana killar man vill ha i laget. Mm. Forwardssidan bäst i ligan, känns det som? Fyra stycken topp 10 i poängligan, det är så har det inte sett ut på många år i Färjestad. Och så gör ni mycket mål. Ja. Det är ju, där finns ju en publik också att ta med i beräkningen här. Ni vill ju vinna matcher, men det, det är ju mycket roligare om man gör lite mer mål. Ja, men såklart. Och det, det speglar väl av sig på, på, hockey, på hockeysnacket runt i Karlstad och eh, vid borderna på, på olika företag och sånt. Och det är ju det härligt. Vi vill ju locka mycket människor hit. Och det är väl inte alltid kanske tränarna tycker om att vinna med 5-4, men eh, bara vi vinner då. Så att, eh, och mycket mål gör vi och det har vi gjort sen pennan och vi satte det här spelet för de här antal år sedan. Så jag tycker det är häftigt att vi kan bjuda färgsta publiken på mycket mål. Uh, nu släppte ni ju läsken här också, ni kanske har någon Kärkin. Var, var inne och kände på honom. Och... Hur ser du på förstärkningar framöver? Här? Just nu är vi ju 12 eftersom Oskar Bäck är borta på ett GVM som börjar här då inom kort. Och glad att Johan Ryno är tillbaka från sin skada. Så att Pepper, det blir Pepper, dubbla hot i powerplay med honom och Marcus Nilsson. Precis, så att då kanske vi kan få igång en kedja till på, på sikt då. Så att, för det är ju klart att Rynos, Rynos specialitet är ju powerplay, det är ju inget att hymla om. Så att han har väl varit en av de mest framgångsrika de sista åren i svensk hockey i powerplay. Så att det, det vill vi gärna ha igång han där. Så att... Eh, se vad som händer med skador och så, men vi vill nog inte... Du vill inte ha någon i första eller andra? Du vill in... Nu sitter du bra där? Ja, men är alla friska och krya så är det ju så. Skulle det hända en skada där uppe under kort tid så kanske vi kan plocka upp någon Jasper ja. Olofsson, Martin Johansson. Ja, och vad heter det? Daniel Wiksten och så vidare. Och så kanske fylla på med någon junior i det korta perspektivet. Men det är klart att i ett långt slutspel innan den 15 februari kanske vi behöver se över och bredda. Eh, för det är klart att där uppe i de två första eh, formationerna som det ser ut idag då, då finns det ingen anledning att jaga folk där uppe utan de, de, vi ska ju se till att bibehålla den formen de har. Latta, det är den sista Det tog in, Michael Latta. kanon förvärv, jag, jag har ju på träningen och sett. Att han, ja, han, han tycker att det är kul. Han tycker det är fantastiskt kul och killarna tycker det är riktigt kul att ha honom på plats och ombord. Och han har kommit in på ett härligt sätt med en otrolig energi. Så att, eh, han är eh, grym, grym i omklädningsrummet så att, och kommer vara grym på isen också. Nu eh, har inte spelat så många matcher. Eh, eftersom han kom in sent då, men eh, jag tror vi kommer få en ohygglig nytta av honom, allra helst när det kommer bli lite det tuffare. Det finns lite power där också? Ja. Det finns ganska mycket power. Jag kan nog säga 182, att... 1.82 han... 94 kilo, det låter ju som att... Eh... Jag sticker ut hakan och säger att han är absolut den tuffaste spelaren i ligan. Mm, mm. Så att... Eh, mm, vi får väl se. Ligan i stort vad säger du? Ja, men jag tycker att... Eh, nu har jag lite NHL-hockey på näthinnan eh, sen de här sista dagarna när jag har varit iväg, och jag tycker att... Den svenska ligan står sig starkt i, i, i spelet och jag tycker att vi, vi har många duktiga hockeyspelare som, som kan göra saker med pucken. Nu är det ju lite mindre rink där borta och det går kanske lite, eller går mycket fortare gör det ju. men jag, tycker ändå, jag gillar ändå den här hocken när man kan göra lite mer saker med pucken istället för bara att bara dumpa ut en plexit eller styra ner den och, och jaga. Utan jag, tycker att, eh, jag gillar ändå när folk kan få utrymme och, och göra saker och leverera det ute på isen. 2020 här nu då, det spelar egentligen ingen roll om ni gör 300 mål här nu fram till, till jul eller till januari, februari. Det är ju ändå sista månaden, vi hade ju en intervju med Peter Nordström här på den tiden, Jönsson, Nordström, de, de var ju med och spelade sista matchen varje år liksom. Och mm. Det är ju det ni vill höra också nu då. Vad, vad, vad tänker du där? Nej, men det, som jag inledde lite med, jag tror att vi har lärt oss ganska mycket, eh, gruppen, jag, ledarna, eh, omgivningen. och vi vill ju vara så bra som möjligt nu också och vinna hockeymatcher. Men det är ju, pennan brukar säga att det är en process. Och det är ju en process för att vi ska vara så otroligt bra och bäst när det gäller som mest. Så att, det är inget att hymla om. Vi går ut och lovar saker och ting, det är ju helt omöjligt. Men det är väl självklart att vi kommer göra allt för att vi ska vinna. Så är det bara. Det var ju kvartsfinal först, sen var det semifinal och nu nu är det lite öppet här. Svåraste, svåraste motståndarna som du ser Som kanske inte passar er. Jag vet inte. Nu närmast där har vi väl den där olyckliga CHL-matchen mot Frölunda på bortaplan då, som ställde till det lite. Men samtidigt så gör vi en jättebra match hemma mot dem strax innan och nu innan, innan uppehållet där för någon vecka sedan. Så att jag tycker att vi men klart Frölunda har ett bra lag, det är inget att snacka om. Luleå leder serien, de har också ett bra lag. Så att det är ett, ett, ett gäng bra lag, det är inget att, att hymla om. Ja, men det är ju fantastiskt spännande Nu det när det man har gett Färjestad kan vara med hela vägen. Här. Är redan här i december då, eller vi har känt det hela säsongen egentligen. Ja, men det har vi ju gjort, även fast vi då tyckte att det var lite upp och ner där i början. Men kanske förlora premiären hemma där det skulle vara fest och, och tre poäng då. Men, Någonstans kommer gruppen ihop sig och vi bygger, bygger på det som är bra. Så att jag tycker att vi tar kliv och har tagit kliv och många ja, utvecklas och gör det bra. och Vi får inte glömma att vi har spelat in tre juniorer på, på, på sex backar och tolv forwards. Och det är starka papper det också som snittar ganska mycket istid. så att det är inte bara back åtta eller nio och forward 13-14, utan det är folk som får gå in och spela viktiga lägen och ta ansvar. Så att det, det är vi också glada för. Största utropstecknen för dig under östen. Oj, ja det är ju... Ja, men alltså det, det är ju många man kan räkna upp, men... Ja, det är trångt det här. Det är trångt, men jag sa det, hade han varit 40 år yngre så hade nog Per Åslund spelat i landslaget. Så att, ja, skämt åsido, men Per Åslund Otroligt Bra läckert. på det mesta. Ja, alltså det är ju en tvåvägsspelare. Hade han varit några år yngre så hade han varit med och spelat i Tre Kronor. Det är jag helt övertygad om. Så att, eh, ska ju se Per Åslund efter den här, ja, hösten eller säsongen han hade förra året då. Så att ja, den, det är väl det, det, är det som ramlar upp. Mm, alltså jag säger du om olika kontraktförlängningar här då? Du, hur, hur, hur tänker du där? Nej men det är väl många. Det är väl klart att det är inget att sticka under stolen med att eh, Per Åslund, Lillis, eh, Linus Johansson. Ja, men det är självklara hockeyspelare som vi vill ha kvar i Färjestad BK. Det är ingenting att säga någonting annat om. Så att, eh, dumma vore vi väl annars. Stort lycka till, nu framöver, Peter. Stort tack, tack för Peter, att jag fick komma. Peter Jakobsson, eh, Färjestad BK, general manager ska vi säga. Och till er andra här, så ni fortsätter väl att se på Glim, följa Glimt TV och följer oss på sociala medier, Facebook, Instagram. Är ni ute en lördag kväll, då kan ni se på, eller fredag kväll kan ni se på lördag morgon istället kanske före Melodikrysset. Är ni hemma på fredag kväll då någon annan vill se Idol, då kan ni se det efteråt på alldeles utmärkta play-kanal. Ha en bra dag! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Eldialog Elektra limblad Stena Recycling Byggakustik Skoghalls Hus Hockeytown Och Autohallen Husbilar.